Gud älskar oss precis som vi är. Visst är det förvånande? Så många av oss tror ju att vi måste vara lite vackrare, lite bättre, lite duktigare, lite flitigare. Vi är många som har arbetat för mycket. Vi har inte trott att det räcker med en vanlig insats. Utan kvantitet måste väga upp den kvalitet som eventuellt saknas. Men ingen dotter ska behöva säga det vår dotter sa till mig när hon var 6 år. Mamma, på julafton kan vi väl dricka te tillsammans i alla fall. Det är svårt att vara nöjd med sig själv. Jag har alltid bekymrat mig för min övervikt. Och så var jag på spa för några år sedan. Och det var vi ett 10-tal kvinnor som stod i duschen nakna och diskuterade just detta. Att vi inte är nöjda med vårt utseende. Och så vänder sig grannen på min högra sida till mig och säger: ja, i ditt fall kan man ju förstå det. Och jag tror att min mage åkte ut, ja, genom ryggen. Men hon tittade på att jag bara hade ett bröst. Och det har aldrig bekymrat mig. Men för henne hade det varit en tragedi. Hur fel vi än gör så älskar Gud oss. Men vi kan inte arbeta oss till den kärleken. Inte hos människor och absolut inte hos Gud. Det är ingen skrivning. Det är inget arbetsprov. Det är inget sätt att skaffa resultat för att få bli älskade. Vi får vara som vi är. Lite lata. Lite tröttsamma. Lite töntiga. Lite halvmisslyckade. Ändå så är vi älskade.